Bara sitta kvar och vänta så att hon... Nej, men jag vet inte hur jag känner. Hur många gånger ska jag behöva säga det? Men jag kan inte säga mer, eller hur? Kan du... För att du har knullat med min chef. Therese, du har besök. Ja, hej. Hej, Lena Nilsson. Hej, Therese Johansson. Trafikverket. Ja, just det. Men det passar kanske dåligt just nu. Nej, det gör det inte. Det passar jättebra. Ja. Mm. Vi går in här och... Ja, visst. Ja, den här, Karins äppelblom. Hur doftar den? Det är mycket äpple. Och lite citrus också. Ursäkta. Sen har vi andra dofter också. Mm. Det är då Karins äppelblom, ja. Och sen har vi Karins citrusdröm. Ja, men den här Ovelinas fläderfest då? Den har ju tyvärr utgått. Det var bara en tillfällig del av vårt sortiment. Ja, du kanske skulle ta och stänga av telefonen. Ja, absolut. Självklart. Ja, men tack så mycket då. Ja, tack så mycket. Jag hör av mig. Ja, mm. Jag ber om ursäkt igen att det har varit lite stökigt. Ja, det är ingen fara faktiskt. Therese, hej. Du kan inte vara här. Kenneth, du kan... Jag ska vara här. Ursäkta. Lätt här. Nej. Hej, Kenneth. Lena, Trafikverket. Jaha. Så det är ju... Kenneth, kan vi prata lite med dig? Ja, mm. Vi ska prata lite. Ha det så bra nu, Lena. Vi hörs. Ja. Lycka till med tvålen. Ja, adjö.